Intresset för att göra egna figurer kom ju lite från att man samlade på figurer. Köpte mycket, ibland fick man trasiga, man köpte kanske en stor låda. Så hade man lite trasiga figurer, tyckte det var kul att byta huvud liksom på figurer. Eller ja, den här kroppen med det här huvudet och de här benen såg lite dumt ut. Jag heter Pontus, kommer från Karlshamn. Jag gör custom-figurer under namnet Customs by Potnus. Många av figurerna som jag gör är ju mashups. Till exempel man kanske tar olika figurer och sätter ihop dem. Som He-Man, Skeletor. Eller som en av de här första jag gjorde. Som är en Batman-figur i en dräkt. McDonalds-leksak som har blivit någon form av steampunk-dräkt till Batman. Blandar mycket figurer, försöker göra något nytt av det. Eller så tar man bara figurer och målar om dem. Som till exempel den här är ju från början en Ram Man från Masters of the Universe. Som jag har målat om för att se ut som Krang's Android Body från Turtles. Så det är bara helt enkelt målat om den. Gjorde senare en ny version på den. Där jag skulpterade dem lite också. Så att den ser lite annorlunda ut. När jag började göra figurer så var det mycket one-shot. Alltså man gjorde en figur, målade den liksom och ställde den på hyllan. Senare så började jag då gjuta figurer så man kunde göra dem i större kvantiteter. Och så att folk kunde köpa om de ville. En av de första figurerna jag gjorde, eller den enda figuren jag har gjort som jag har gjort en hel förpackning till, är ju denna Los Tortugas del Universo-figuren. En blandning av Masters of the Universe och Turtles. Började med att jag gjorde en figur där jag bara kitbashade eller gjorde en mashup på liksom en Turtles-figur och en Masters of the Universe-figur så att det blev en mer musklig Turtles. Målade den och la upp den på ett community och folk tyckte den var skithäftig. Men sen i och med att det kom in rätt mycket förfrågningar på liksom, ska du göra fler eller kan man köpa dem? Så gjorde jag en som jag göt av. Och det är mycket det jag gör, att man kanske gör en figur och gjuter den. Så man kan liksom kopiera upp den, eller vad man ska säga. Och sen kom vi då tanken att man kanske ska gå hela vägen den här gången. Att liksom tillverka en cardback och sätta en bubbla. Och liksom paketera den så som figurerna säljs i butiker. Så då fick jag hjälp av Henderson. Står här uppe någonstans. Som designade en cardback till mig. Men det blev en produkt som jag är väldigt nöjd med. Och alla är sålda. Jag har även fått in en del beställningar på lösa figurer då. För jag har inga mer cardbacks kvar. Den här Skeletor He-Man-figuren. Där de sitter ihop. Det var en kille, jag tror han är från Sydamerika någonstans, som hade gjort en sån. Och jag ville göra en till mig själv från början. Så jag gjorde en. Men det jag gjort med den här är helt enkelt att jag har tagit en He-Man-figur, en Skeletor-figur och använt en Dremel för att liksom såga dem så att man kan sätta ihop överkropparna. Sen har jag gjort de här små figurerna. Det är en Beastman som heter Banan. Det är helt enkelt bara en apa som jag har satt Beastmans huvud på. Vi har Skeletor the Extraterrestrial i E.T. och Skeletor. Bara ihopsatta. He-Man i en clowndräkt. Ganska uppskattade. Lite mindre figurer som folk tycker är roliga. Förutom att jag tillverkar figurer så samlar jag ju även på vanliga actionfigurer. Har samlat några år. Gått från Turtles till Action Force, Star Wars, lite allt möjligt. Man har snöat in på, köpt och sålt. Samlat på sig mycket, sålt av mycket. Sen har vi landat någonstans i en stor blandning. Någonting som sticker ut lite är väl kanske att jag har rätt många vintage Chewbaccas. Jag har alltid gillat Chewbacca ända sedan jag såg första Star Wars-filmen som liten. Chewbacca har alltid varit en favorit. Just nu så har jag mellan 70 och 80 stycken Chewbaccas som är, jag ska inte säga olika, men det är lite skillnader på dem. Vissa är tillverkade i Hongkong, vissa är tillverkade i Taiwan, vissa är tillverkade på andra ställen.
Så det skiljer lite på dem, även om de kanske ser likadana ut för gemene man. Inspiration till att göra olika figurer kan ju komma från lite allt möjligt. Alltså ibland ser man någon annan som har gjort någonting och så bara... Som den här He-Man Skeletor, det var ju i princip en snodd idé. Jag vill göra den till mig själv. Det är jättemånga som har gjort exakt samma liksom. Ibland så... Ja, man ser att någon annan har gjort det, man snor den. Eller ser man att någon annan har gjort någonting och så tänker man... Om han har gjort så skulle jag kunna göra så här. Alltså man tar inspiration från hur andra gör. Och sen ibland bara kommer det idéer till en liksom att det här skulle vara coolt och så testar man det liksom. Lite olika steg i processen är ju göra en masterfigur. Så det här är ju är olika delar från He-Man-figurer som är ihopsatta. Och den här vill jag gjuta av. Då sätter jag fast limmar fast den på en platta och bygger med Lego. Så då bygger man liksom väggar med Lego. Och sen så använder man ju då silikon som man gjuter av med. Så blir den ju så här. Vad har du? Den här Lego. Så den har ju varit så. Så det är vattentätt? Eller det är liksom tätt? Ja, det rinner ju ut lite. Man ser det i sån här flashing som det kallas. Men det är inte så farligt. Ja, vad smart. Mm. Inuti här då så har du figuren som du får plocka ut. Och nu kan jag ju då gjuta den här om jag vill. Så här är ett resultat. Det här är en lite dålig gjutning, men ungefär så här blir det. Den här figuren skapar en silikonform och sen så har du en kopia på den. Ibland så har man gjutit hela och sen så ibland så man gjuter armarna för sig bara för att de ska kunna röra på. Och sen huvudet här, i detta fallet så gjorde jag så att jag borrade upp hål så man kunde ploppa i huven. Så typ, om man tittar på den här så har den ju en liten sån som man kan ploppa i den där. Om man är sugen på att testa och alltså göra egna figurer så skulle jag ju rekommendera att man kanske börjar med saker man kanske har hemma eller gå på loppisar, leta upp gamla figurer. Gärna använda trasiga figurer som man inte förstör, alltså riktiga, fina figurer. Men det bestämmer man ju själv. Men lite kolla hur är figuren uppbyggd. Vilka delar går att röra, vilka delar går inte att röra. Liksom, så man lär sig lite om hur figuren fungerar. För att gjuta av kanske man behöver fylla vissa hål med lera. För att annars kommer ju silikonet rinna in där också. Och så här. Sen är det ju YouTube som är mycket. Alltså googla eller YouTuba. Det finns hur mycket instruktioner på hur saker går till. Liksom, massvis. Och ett lite tråkigt är väl att de här gjutmassan då, eller hartset och silikon för att gjuta av det som är gjort för att göra sådana här saker säljs i princip inte i Sverige, utan man får ju beställa det från andra länder. Allting jag gör tar jag ju bilder på och lägger upp på Instagram. Finns ju även lite processbilder så man kan se lite hur det går till om man är intresserad av det. Jag heter Rani Mitra och jag är låtskrivare och musiker från Göteborg. Jag är frontpersonen i artistprojektet Belle Marcel och verkar under låtskrivarduon Ernie och Rani. Och jag är Ernie. Ernie Prophet. Göteborgs bästa rappare, punkt. Och tramsigaste snubben i stan. Och låtskrivare och producent ihop med Lillen.